innan videon börjar så måste jag säga att det här spelade jag in för typ några veckor sedan. Innan jag ens fick slut på lagringsutrymmet. Och att visa upp på skärmen samtidigt var jättejobbigt. Så därför stannade jag borta från detta ett tag. Bara för att jag funderade på, ska jag göra det eller inte? Men nu kommer det i alla fall. Titta! Men, innan vi går över till nästa video så måste jag svara på de där frågorna. Som, eller liksom, reagera på de där kommentarerna. Inte svara på de där frågorna. Det är inte alltid frågor. Och i min föregående video så hade jag faktiskt fått några kommentarer från Noel Meyer igen. Där han hade skrivit något annat tidigare, men han hade redigerat sin kommentar. Han skrev här: glädje när du lägger upp något, alltså 0054. Fan vad gulligt när du sa men. Ja, och då frågade jag, eller jag menar, jag sa inget, men han sa: dela min kommentar två gånger, stod det i mina aviseringar. Oj. Wesco Crew skrev: hur gammal är du? PS, du är bäst. Och Pekas, han skrev till mig, skrev till Wesco Crew att han var 07. Och jag måste verkligen skriva tillbaka: Pekas, du har rätt. Och Wesco Crew, tack. När jag sa det där så fick jag en kommentar där Noel Meyer fnissade av att jag sa WC. Och den sista kommentaren som skrevs på den videon, det var Spookster 6 som skrev Trollo. Jag fattar inte vad det är han tänker säga. Han har skrivit så till många av mina videos. Men okej, vi ska tillbaka nu. Och vi sätter igång nu. Tjena. Fjärde, jag är beredd. Så. Jag ser inte ut som en snöflinga. Snöflinga? Nej, man kan se bilderna på boxen. Första rutan är stängd också. Vi skriver what's it på den fjärde. What's it, det är någonting när man inte vet vad det är på engelska liksom. Tjugofjärde, ja. Den luckan var väldigt stor. Så. Låten som kommer vara idag är En stjärna lyser så klar. Ja, En stjärna lyser så klar. Ebbe. Ett av mina bästa projekt. Oj. PS, det här var liksom en låt som jag höll min egen lead i, men som jag tyckte lät bättre med liksom en annan lead som var liksom dance anthem. Men jag skulle bara ha reverse engineering i den här serien, så den kunde jag tydligtvis inte använda. Men av det så kom jag på att Ebbe kunde använda dance anthem som en sin egen lead. Så det är därför den som ni hörde i världens bästa Karlsson-remixen. Och då är alltså den i nästa som kommer ut på julkalendern. Hugo K vill verkligen att jag ska lägga ut en julkalender. Och ja, Hugo, det ska komma. Brytningsakkordet. Varför
Ja, just det, det var det jag hörde på en... Verkligen nostalgisk! Alltså, Ebbe är väldigt lätt att känna igen här i skolan för många. Men varför räknar inte upp hans procent i en hel del med sked del 4? Han var ju ändå nära. Jag gillar att bläddra med den här. Man måste ha två händer för det. Alltså, det här var den första låten som jag någonsin hade gjort med tre verser, liksom. Det är redan här. Adventstid har två bjällklang. Det gjorde jag typ bara refrängen på. Och jag gjorde liksom här en sån här sjung om grej. Och Blinka lilla stjärna, den har ju fyra stycken. Men jag fick använda två i varje vers liksom. Men den här har faktiskt tre. Jag hade en låg D-ton när den inte skulle lägga av den här refrängen. Refräng! Oj. Där är den slut. Okej. Men helt enkelt. Jag kan nog ändra den här till... Snöflinga slash what's it, eller snöflinga wannabe. Ha de där jävla kasslerstrumporna och sticka ifrån nu, jävla lillbabs wannabes. Men i alla fall, vi syns nästa gång.